Ja, kära vänner. Det är piglördag. En onsdag. Mitt i veckan. Händelsen. Jaha. Ja, men det händer ju lite. Eller gör inte det? Det går jättedåligt för Donald Trump. Han var det världens sämsta tisdag, såg jag i Dagens Nyheter. Jag vet inte. Ja, Rocky börjar ge tillbaka på 15, var jag för mig. Han har en sån där aura. Nej, det heter inte det. Det heter corona förresten. Edlin tror han hette som uppfann den här, upptäckte den här corona förresten. Han var svensk, by the way, alltså. Krona, ja. Koronering. Ja, Charles den tredje. Ja. Som sagt, vi skriver den 7 december 2022. Och ja, som sagt, det är piglördag och då är det dags för ett onsdagsmys. Ja. Ja, speciell dag det här alltså. 81-årsdagen. För en falsk flagga. Av Guds nåde alltså. Ja. Tänker du vara med det där tokiga egentligen? Hur kan det bli med det där vad det lider? När det visar sig att hela den där kulissen var riggad liksom. Vad ger det något vid handen angående de här axelmakternas förehavanden? Ja, jag vet inte kanske. Ja, änglar från helvetet alltså kommer på besök alltså. Ja. Fast de kunde inte göra någonting åt det här alltså. Ja, nej, de kunde bara spela harpa liksom. Det gick inte. Nej. Djävulens makt. Ja, djävulen bor i oss alla. Men det är ju så. Det är ju så. BB39. Katie Hobbs, som tycks fuska en hel del alltså. Den här andra då som hävdar, hon har redan stoppat in de här, eller skickat in stämningstalan då angående valfusk. För det måste ju liksom vara fullbordat, annars är det någon form av försök till valfusk alltså. Och givet att det här då är en stingoperation baserad på att man ska nå någon form av folkbildning, alltså någon form av folkbildningseffekt för att kunna åstadkomma varaktig förändring i samhället globalt, där de här globalistintressena har verkat under väldigt, väldigt lång tid alltså. Då måste det vara någon form av fullbordan, och då kanske det måste vara exakt som det ser ut nu alltså. Sen kommer man ju till den här, det lilla abret där, eller de två små abren kan man väl säga. Vem är egentligen president egentligen när man sätter igång en sån här apparat? Ja, den satte man ju igång liksom innan Donald Trump lämnade Vita huset där, ja. Man gjorde ju det. Och det är svårt att veta vem är det egentligen som, om militären ligger bakom det här alltså. Ja. Jag vet inte riktigt. Men det handlar ju om att rensa ur den djupa staten, och då, ja, det här med att göra som man gjorde i Myanmar, det verkar inte vara någon riktig hit liksom, det här med att militären kliver i på ett bräde. Det har ju mest gått i stå allting där. Det verkar inte som att folkbildningen har varit så där våldsamt effektiv alltså. Kanske man har gjort så att man har lagt upp det på så vis alltså. Att man sen då, det var någonting med Tyskland också var jag för mig. Det var något val där som var lite dåligt.
Ja, lite grann, ja. Lite grann, ja. Och sen är Brasilien där, det verkar jättekonstigt. Och Chile, Chiles kommunister taggar till här alltså. Ja, det är speciellt får man säga. Ja, jag vet inte vad det blir av det där. Ja, men militären där verkar också lite behugget nu här. Mm. Det verkar de ju vara. Ordentligt faktiskt. Mm. Idag och imorgon där tycks vara några spännande datum i militära sammanhang för... Ja, Brasilien, ja. Mm. Brasilien verkar vara ett sånt land där det finns skandinaviska intressen på ganska många centrala funktioner för kritisk infrastruktur, eller samhällskritisk infrastruktur kanske vi ska säga då. Ja, jag vet inte. Konstigt, konstigt, konstigt allting. Mm, märkligt. Ja, och här hemma, ja, nu är det väldigt konstigt med väder och vind och sånt där alltså. Väderkartan är alls galna och jordbävningar här var i Älvkarleby-trakten där alltså. Ja, nästan i alla fall Marma skjutfält utom det ska utskär kanske. Ja, ja, jag undrar vad det kan bero på. Mm. Mm. Måste vara något väldigt viktigt där. Jag tror inte det är någon sån här utpräglat geologisk företeelse på det viset, alltså, eller på så vis. Det verkar kunna vara en hel del annat. Alltså. Mm. Kan det finnas saker på havsbotten som har med det här att göra, tror jag? Eller kan det finnas tunnlar, kanske? Mm. Mm. Jag vet att det var i faggorna där omkring i alla fall en hel del barnhemsverksamhet en gång i timmar. Sådana barnhemsbarn tycker jag ni ska googla lite på, så kan ni tänka efter hur egentligen det här förhåller sig med Sverige och den svenska folksjälen. För trots allt är det som så att ekonomin går dit efterfrågan går. Det finns inte en möjlighet att man har kunnat hålla på med all den här typen av barnhemsverksamhet som har varit i Sverige. Mindre än att, för ja, de har ju det gemensamt som gemensam nämnare, alltså att har ju förekommit en hel del övergrepp där i hela tiden noga räknat. Ja. Ja. Det kan man tycka är lite märkligt kanske. Och ja, och de här överstatliga organisationerna här, det är ju lite konstigt alltså. Mm. Och Ungern är lite halvtjuriga nu för tiden alltså. Mm. Blev inte de av med några gamla böcker på den gamla goda tiden på Axels, under Axels dagar motsvarande i alla fall? Ja. Jo, det var väl så kanske. Just det, så var det. Ja. Ja, mycket det där med svensk syndaflod och ja, synd kanske man ska tänka lite mer på när man är svensk. Vad är det vi har gjort egentligen på jorden? Vad har vi ställt till med för någonting? Ja. Men vi visste ju ingenting, så det kunde inte vi rå för. Vi hade ju ingen skyldighet att ta reda på det och engagera oss. Vi har inga ansvar någonsin. Det är alltid någon annans fel. Det är de där borta. Oj, tre. Hit. Oj, det var ju synd. Mm. Ja, jag vet inte. Ungern tycker i alla fall att det här med att ge mer pengar till ja, Ukraina och Kiev, det verkar helt väck. Alltså, ja, kan man ju tänka sig. Hur fan är det där med Ukraina egentligen? Mm. Utvecklingen där. Koordineras det här på något vis? Minsta vis kanske. Mm. Det börjar bli kallt. Marken blir hårdare. Mm. Behövs det ett ryskt invasionsföretag? Ja, en sak är i alla fall säker. Man måste i alla fall trappa upp till det. Det är helt säkert för att hålla, så att säga, streck i kalkylen då. Mm. Inte i räkningen utan i kalkylen. Hålla streck i bäringen alltså. Mm. Det är ganska bra att tänka på nu här. Att det här blir liksom en slags korsstabileringslek nu. De här parallella utvecklingssekvenserna måste så att säga matcha varandra ur ett opinionsbildningsperspektiv. Det måste liksom greppa i, få lite traction, alltså fäste, friktion.
Momentum måste det skapas för någonting. Men jag tror vi har pratat om det där jättemycket. Men som vanligt, ni ska ha det absolut största och tack för allt ni gör. Och det är fantastiskt vad bra ni är. Det måste jag säga. Det är helt otroligt. Det här blir hur bra som helst alltså. Och det största av tack för går på Swish och Patreon som alltid. Och ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är det här handlar om, alltså folkbildning. Ja, och ett jättetack för att ni hänger på Telegramtjänsten och som alltid då att ni följer med under poddar och då kanske särskilt de mer tankeväckande grejerna och sen det här med Free People's Movement. Alltså, jag garanterar att omvärlden kommer att vilja se vad vi har presterat i det här. Vi kommer inte stå här bara sen och sen ordnar allting till sig, så är det inte. Det kommer finnas en hel del röster som tycker att vad fan, ni har inte gjort ett jävla skit för någonting. Utom att suttit stilla som ni gjorde under andra världskriget och alla andra gånger har behövts. Ja, då har ni tänkt på er själva och inte på någon annan. Och att ni har tänkt på er själva har lastat bördor på alla andra. Det är typiskt svensk solidaritet. Falsk solidaritet. Det altare som den svenska befolkningen är dömt att upptäcka. Ja, att dess välstånd har offrats på. Ja. Så är det ju. Och man kan ju tycka vad man vill om det, men det är ju så det är i alla fall. Så det är ju liksom inte mycket att be för. Och som alla vet då så har ju Vladimir Putin oerhört onda ögon enligt svenska medier. Och de här fasonerna i Tyskland nu när man har börjat med små statskuppsförsök eller vad man ska kalla det för i en eller annan omfattning. Frågan är vad det är för någonting det där egentligen, det här med den här statskuppen och det. Ja, någon liten liga där av frifräsare som tror att det där är modellen då, va? Alltså allvarligt talat, kan de verkligen vara så in i helvete pantade? Nej, det kan de inte vara. Det kan de inte vara. Så vad är det då för någonting? Ja, jag tog det förra gången också. Geospatial data där alltså. Det är round them up det handlar om. Och det är därför det här måste ta sån tid alltså. Det måste ner på djupet. För att man ska komma åt rötan. Fisken ruttnar från huvudet. Det börjar där liksom. Och därför du kan ingen idé att ta bort huvudet förresten. Nej, det går inte. Det är ruttet bra många våningar ner i den byggnaden. Det är helt säkert. Det glömmer man ofta bort i det här. Vi dödar Hillary Clinton på Gitmo så är det klart. Yes! Ja. Och sen måste de här organisationerna och strukturerna som man vill motverka och motarbeta, ja, de måste lysas igenom ordentligt, för man vet ju inte säkert. De här människorna i de här strukturerna, de har nog en tendens att vara indelade i celler om man säger som så, så det inte blir någon allmän kackelfest på fredagarna där hemma hos någon. Nej. Det är need to know basis alltså. Och vet de för mycket så börjar de kannibalisera på varandra också, för de är ju faktiskt i egennyttans tjänst och det har man ingen nytta av i fiskhuvudet alltså. Nu har den här skallen ruttnat sönder ordentligt, så det är inte mycket kvar från den centrala planeringsdetaljen på Arsenalsgatan 8C i den meningen. Det har inte varit på bra länge alltså. Jättelång tid sedan. Och det här måste man också minnas nu faktiskt, det är viktigt. Och ja, Ryssland förnekar kopplingar till den här kuppen som man har då, ja, försökt, eller vad man ska kalla det för, genomföra i Tyskland om man ska ta sig in i regeringsbyggnader och annat. Alltså. Ja, nej, men man vet ju inte riktigt sådär. Alltså. Men man kan ju säga så här, det är ett bra sätt att samla ihop de människor som har idéer om att det här kan vara ett lyckat sätt att göra en omvälvande samhällsinsats.
Det kan man i alla fall säga. Det tror du var bra måttstock i alla fall på människor med kraftigt dåligt omdöme helt enkelt. Som tror sig gå i land med sånt liksom. De människorna kan man säga så här, de har inte upptäckt den här detaljen med att det var ingen diktator under hela förra året, inte en enda under hela förra århundra som gjorde upptäckten eller kom på tanken liksom att man kanske skulle kontrollera kraftförsörjningen och telekominfrastrukturen själv alltså. Nej, det kan ju vara så alltså. Nej, de fick serafimer, ordnar och jag vet inte vad alltså i det sammanhanget. Ja, en del som var från Japan. Italien har ju naturligtvis inget med Ericsson att göra. Nej, det är fortfarande inget Leonardo i sikte. Nej, inte ens det alltså. Och inga 100 år heller. Och Tyskland vet jag inte. Ja, det där var ju konstigt alltså. Kurt-Jelin Danfelt och Särö och Operation Barbarossa. Den här föreläsningen vi hade... om Spioncentral Stockholm alltså. Som för övrigt nästan är uppe i ledningen nu. Bra jobbat. Det är bra. Den är viktig och den är ju så att säga ganska enkel i den meningen. Så den går ju bra att sprida. Den kan de inte göra så mycket åt eller säga så mycket om liksom. Eller tycka så mycket om heller. Det är bara att konstatera att det är ju så där eller också är det ju inte så där liksom. Det är praktiskt och bra alltså. Det här är väl tiden då man kanske inte vill lägga så mycket energi på att diskutera om huruvida den djupa staten existerar eller inte. Det är ungefär som att diskutera om skuldmättnad kan inträffa eller inte. Ja, det är ju så liksom. Och när man har kommit fram till det, ja, de frågeställningarna så är ju slutsatserna rätt givna. Liksom. Ja, finns den djupa staten eller inte då? Det finns ingen global samverkan av oligarkiska företagsintressen. Nej, jag är inte det. Globalisterna, nej. Inte alls. Nej, och det där är ju lite speciellt alltså. Och när vi ändå var på det här med barnhemmen, det där med tunnlarna alltså, som sagt. Man får ju säga så här att om man hade kört ett parallellspår och börjat gräva ungefär när man började gräva i Fall- och Koppargruvan, så nog fan har man hunnit några meter på tiden, den här tiden sedan dess alltså. Det måste man ju ha gjort. Och som sagt, det där är ju rejäla grävmaskiner eller vad man nu ska kalla tunnelborrarna de här alltså. En jävla skarvsladd har de och drar släd. Nej, det hade de ingen. Nej, just det. De har tankbilar som åker in där. Nej, det hade de inte heller. Nej. Konstigt är det här alltså. Jag undrar om det finns sådana fler än under Stockholm. För där är det ju trångt, det har vi ju sett. Fast de är då ett par 100 meter ner och gräver numera. Konstigt. Ja, det är ju som det är liksom. Det där. Och det är ju många som inte vill låtsas om att det är så helt enkelt. Och som sagt, det här med dagens datum, alltså datumet för Pearl Harbor. Vad var det där för någonting egentligen? Kunde det där ens tänka att vilken konstig planering, vilken märklig strategisk planering som var förelåg då. Man bara hoppade på liksom och slog på och sen stack man. Det fanns liksom ingen vidare planering på något vis alltså. Det enda syftet som den där övningen kan ha haft alltså, det är att dra in USA i kriget. Omvänt kan man ju säga så här att de som ville att USA, de företagsintressen som ville att USA skulle gå med i kriget, då skulle man ju kunna säga i alla fall, skulle han kunna misstänkas, ja, ha kunnat lägga bakom det här då. Undrar vad det var för några... Han japanska kejsaren där förefaller har varit inblandad en smula i vart fall alltså. Ja. Och jag vet inte om Takahashi och hans gäng där med svarta draken i Japan och det här. Ja. Jag vet inte. Och det var alltså den japanska delen av militärindustriella komplexet där. Det gällde Buna bland annat till exempel. Och de hade väl lite kärnvapenforskning där också. För de hade tungvatten också.
Vad hittar de inte? Någon ubåt här förleden också. Var ju tur om de inte hittar något tungvatten där i alla fall då. Men vem vet? Kanske finns dokumentation på det där. Ja. Men det kanske inte är någon idé att komma med den informationen innan man får rätsida på hela den här apparaten. Det kan ju vara så. Någon kan ha tänkt där. För det gick ju så där alltså. I Washington-förhandlingar. Det hade man kanske på känn. Man hade det kanske på känn att det inte skulle gå så bra. Vi har ju sagt så här att under lång tid och att det här motverkar mot den djupa staten då, för bland de här dårarna som faktiskt tror att det finns någon sån här företeelse som, ja, så att säga, den är ju också överstatlig kan man säga, men i alla fall då, ja, inte nationell hos någon land, utan det är någon internationellt verkande struktur som håller på och fixar och trixar här. För sin egen nytta skull. På rätt många andras bekostnad skulle man bli blygt kunna säga. Violblygt alltså. Det kan ju vara så. Faktiskt alltså. 81 år sedan idag alltså. Och som sagt, det är ett HA där då. Liksom lite änglar. Då jag var väl lite sådär. Så. Det är vi alla människor på jorden alltså. Utan de här globalistintressena. Som lider av det här helvetet. Det är lite speciellt. Ja. Det är lite speciellt faktiskt. Och vi har ju en förkärlek för det här med att dela in oss hela tiden. Det är ju så viktigt att försöka vara i en grupp som man kan peka på alla andra. Det är deras fel liksom och vi har rätt. Och, ja. Och helst ska det bli lite fientligt också. Ja. Och ja. Det har gått så långt så nu får man nästan gehör för att så att säga idéer om man ska värva nya proselyter eller upplysa människor om verkligheten, så ska man göra det bland de som redan är upplysta. Allt för att slippa konflikt. Alltså. Det är liksom inte frågan om att kavla upp något där inte. Heller. Ja, ja. Destination Gotland, de höjer priset för gotlänningar och inte besökare. Känns lite som Norrland och snuset, va? Söker man en reaktion? Jag vet inte. Konstigt. Kan det vara så? Är det det som krävs alltså att människor släpper sina, eller är beredda att släppa sina känslogrunder och värderingar för att komma vidare med utveckling av sig själva? För att samhället ska kunna utvecklas tillsammans med andra människor? Ja. Kan det vara så tanken är i allt det här? Ja. Kan det vara det som är liksom hela folkbildningsprojektet går ut på det? Ja, det här med Donald Trump och när rock i bilden och det är ju lite så, va? Det är ju lite så. Men nu är ju valet så att säga nästan spikat klart i USA. Alltså har gått till fullbordan, man har godkänt då och den här hon som blir guvernör, det verkar konstigt egentligen. Hon godkände certifierade valet själv där. Ja, det hade inte varit så populärt om Donald Trump hade gjort det och sagt han själv vann i presidentvalet. Det gjorde han inte. Nej, varför gjorde han inte det då? Det kan ju vara det ena eller andra naturligtvis. Men det lär ju visa sig. Det lär ju visa sig nu. Det är i alla fall helt säkert. Och som sagt, spännande dag idag kan man säga. Och någonting bryter ju någonstans och frågan är om det är Arizona eller inte då, då. Och på dagen till ära så vill vi tycka att det är lite, i och för sig så, ja, Madame Lake där, hon har ju in, ja, hon har skickat in den här stämningstalen redan eller igår då, så att ja, whatever liksom. Hur som helst, det är 25 stycken arresterade med i avseende på den här, ja,
planen eller kuppförsöket då att ta befälet i Tyskland. Men Tyskland är ju ett jävla träsk i de här sammanhangen. Det är alldeles uppenbart med sen lång tid tillbaka. Alltså det gäller ölhalskuppar och finansiering av Hitlerprojekt och ariseringsprocesser och fan och hans mormor. Men vilka ligger bakom då? Det är inte de här globalistiska företagsintressena som består än, och inte de alltså, utan det är någon annan. Det är rymdödlor och det är smurfar och Rothschild kanske. Men det är ju det. Det är det. Den andra skiten att hålla på med, det här med underrättelsetjänsten, militärindustriella komplexet, bankerna, skuldmättarna och allt sånt här trivialt skit. Egentligen bara för att dölja de här blodsbanden alltså. Eller vad det nu kan vara för någonting som håller ihop dem. Satans dyrkan kanske. Det brukar vara populärt också. Men det blir bara tystare och tystare alltså. Det verkar på något vis som att den typen av retorik och den typen av argumentation oftast är hänförlig till en lite mer begränsad kunskapsbas alltså. Alltså kan man ju dra till med att det här är djupa esoteriska kunskaper, alltså djupa oförklarliga kunskaper, men vad fan säger du för någonting? Det är så bara för att det är så bara att jo men visst, så kan man ju säga, men jag tycker att det här är liksom man blir lite mörkrädd ibland alltså. Och när det gäller Ukraina med det här, vad är det där för någonting? Vad sa Ryssland att det var för någonting från början? Det var en specialoperation alltså. Specialinsats. Ja, den fungerade ju inte precis som ett vanligt invasionsföretag, kan man inte säga. Det var ju liksom inget sådär skede då man slog ut då samhällsviktig infrastruktur och man tog bort nyckelpersoner och på stor skala och så vidare. Och sen kom det ju inget förbekämpningsskede på det viset heller. Precis. Så att alltså man egentligen bara kan rulla dit folket i personbil och gå med lågskor sen alltså. Men det var ju inget sånt alltså. Det var ju konstigt alltså. Och ändå så märkligt. Var det inte det? Man kan tycka det i alla fall sådär. Och vi har väl sagt det några gånger. Vi kan väl säga för att recitera Vladimir Putin då så här att han sa ju det om de här människorna i Syrien. De här terroristerna. De skulle liksom kvarstanna på plats helt enkelt. Lite grann samma sak kanske. Samma modus operandi som när det gäller det här med Tyskland. Vad det egentligen möjligen kan vara för någonting. Det verkar ju finnas, som sagt, vi sa det förra gången också, rätt mycket folk inneslutna nu alltså. Det är konstigt. Kan det vara ett uppsamlingshit? Alla de här legosoldaterna, var fan kommer de ifrån? Alltså? Sätter man ut platsannonser då i den allmänna pressen? Eller hur fan går det till när man rekryterar det där egentligen? För det går ju liksom inte att rekrytera en halvgrupp sådär. Det måste ju upp till lite storskalighet om man ska hålla på att angripa länder och hålla på att ramsa på det viset. Och det går ju åt lite strålar till det där. Alltså det är mycket märkligt där. Det är jättekonstigt helt enkelt. Man kan ju inte säga att det är planerat på det viset. Då hade ju någon sagt någonting. Speciellt de som har varit med och instigerat i de här sammanhangen under evärdliga tider och lagt sig i andra länders inre angelägenheter. De är särskilt benägna, tror jag. Faktiskt. Riktigt ambitiösa faktiskt, upplysa om hur verkligheten ser ut. Jag vet inte om det på något vis präglar situationen i det allmänna medieklimatet i Sverige just nu. Jag är osäker. Väldigt osäker. Ja, konstigt det där. Legoknäktar, ja. Jaha. Vi slagade vi Poltava 1709.
hade den svenska armén cirka 6000 irreguljära soldater, alltså. Ja, icke-reguljära soldater kanske inte då. Alltså legosoldater. Och den svenska armén flydde över floden Dnieper och målet var det Osmanska riket och dagens Turkiet. Alltså, ja, det är mycket med det där alltså. Mm. Vad som är vad egentligen i de här sammanhangen, det vet man ju aldrig riktigt här. Man vet ju inte riktigt hur Karl XII förhåll sig till hemmafronten så att säga. Mm, den meningen. Men, ja, det är som det är nu allting. Det är som det är. Slaget vid Hålöfsyn var i alla fall det sista framgångsrika slaget skulle man kunna säga. Posen ek poste videntur. Mm. Så gick det smått. Faktiskt. Mm. Jaha. Och i svensk tv och SVT så demonstrerar tusentals tyskar för att stödja Ryssland. Och den här opinionen, den håller på liksom att svänga i Tyskland, vill man göra gällande. Hur är det med svenska medier? Är de liksom stenhårda fortfarande? Är det Anders Lindberg och Wolfgang och deras gamla vanliga trudelutter? Eller har det börjat låta annorlunda för att folk ska förstå att kanske verkligheten inte ser ut på det sättet som de här medierna har förmedlat hela tiden? Jag vet inte hur det här fungerar alltså. Mm. Ja, har de något val? De här djupa statens paladiner. Mm. Det är säreget folk det där. Mm. Det är inte någon andlig spänst och själslig resning man blir imponerad av. Nej. Det är det inte. Det är det verkligen inte. Och när det gäller Tyskland ska man väl nästan säga så här. Alltså att, ja, inte en gång till väl alltså. Och inte för det spelar någon roll, för de har ingen försvarsmakt i den meningen. Nej. Och det här är underminerat. Så det räcker och blir över alltså. De krafter som motverkar den djupa staten, ja, de gör vad de ska och det... Här är ett långt spel alltså, och det är koordinerat mellan, ja, inte bara fyra gubbar, men definitivt de fyra gubbarna. För det är det vi ser i anslutning till vår egen skandinaviska teater här, och det håller ju på att bli väldigt märkligt nu. Mm. Det håller ju på att bli väldigt märkligt. Mm. Faktiskt. Ja, och det här med fotbolls-VM och... Oh, det här är konstigt alltså. Hur är det där egentligen? Mm. Tänk om det blir Portugal eller Brasilien i finalen. Mm. Portugal är en gammal koloni, va? Vem då? Nej, alltså, ha, nej. Nej, det är inte de som... Nej, Brasilien är en gammal koloni. Alltså, aha. Vem är det då som var... Ja, så var det Portugal. Aha. Aha, ja. Mm, men det är mycket märkligt. Och så har man låter det gå så långt också. Ja, det är ju så här alltså. Antingen har man en jävla koll på allting som händer nu alltså. Ja, och det har man haft hela tiden. Mm. Och det har i princip alltid bara handlat om folkbildning, för utan den så blir det ingenting av det man eventuellt åtgärder blir värt någonting, eftersom det kommer gå tillbaka till, ja, den föregående situationen i alla fall, eftersom folk kommer inte att byta beteende. Nej. Mm. Det är ju det alltså. Det är ju det. Det som sker i förändringen måste ju ha stöd hos en tillräcklig andel i befolkningen. Mm. Där ett medvetande måste vara tillräckligt utvecklat för att förstå att, ja, det här håller på att bli lite tokigt, lite eljest. Ja, det är ju som det är alltså. Och som sagt, det är ju väldigt dramatiskt. Med högerextremister planerade statskupp i Tyskland, 25 gripna. Och vän av ordning undrar ju liksom om de här 25, vilket inflytande de måste
ha närmast inbillelse att de hade i alla fall. Det var visserligen någon adelsman där lite grann och sådär, men jag vet inte om det räcker riktigt. Jag vet, det står så ganska slätt mot stålar, vad gör inte det? Legoknäktar är ju vad de är. Nej, 25 man och statskupp verkar ju otroligt tunnsått alltså. Men fine liksom, om man då har tagit då 25 myndighetschefer och sådär som i sin tur har vidtalat ett antal människor, så ja, då skulle det kunna vara. Men så är det ju inte. Men det här, varför slår de upp det här på det vis de gör då? Svenska medier. Alltså, är det ens möjligt att föreställa sig att det här är någonting annat än en insats byggd på geospatialdata där man har kartlagt alla de jävla lökarna, precis som man har kartlagt varenda jävla legoknäktslök som finns i Ukraina, inklusive familjevänner jag vet inte vad liksom. Samtidigt som man avrustar då ja, halva jorden. Det där är ju lite speciellt alltså. Det måste jag säga att jag tycker. Regeringen avvisar nytt gasprisstöd till sydsvenska hushåll då. Och ja, vad ska vi säga om de svenska politikerna i de här sammanhangen? Ser vi dem överhuvudtaget längre? Är det någon som bryr sig? Ja, det är fortfarande många som bryr sig om Sverigedemokraterna. Jag har sett det många och många, men i alla fall. De håller fast vid sitt då. Ja, de sitter bara där och är tysta nu och hjälper till i folkbildningen. Ja, jag vet inte hur man ska tolka det där riktigt. Man får tolka det som man vill såklart, men jag är inte säker på att det här blir så där jävla bra. Men och visst, samtidigt, det är en tom kartong för all del. Alltså. Den har inte ställt till med så mycket skit. Alltså. Men innehållet i den är ju vad den är. Det är ju vad det är också. Det är Björn Söder och gänget. Så jag vet inte om det är så lyckat. Kanske. Ja. Som sagt, det här... ja. Med stödet för elen. Ja. Jag menar, då får de väl ge ännu mer stöd och ännu mer stöd och ännu mer stöd. Så höja, höja, höja. Men det verkar som att folk har närmast obegripligt svårt att förstå att det händer någonting med det här elpriset från produktionssidan till konsumtionssidan. Här i mitten finns en säck. Ja. Den hoppar, ryker och pyster och frustar och suckar och pustar. Oj, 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 oj. Ja, jag vet inte. Det är jättespeciellt får man nog säga. Alltihopa det här. Helt hjärndött skulle man kunna säga. Och ja, mer än 4 000 miljarder borta i teknikbolagen. Oj, vad mycket pengar. Ja, det är ju det där alltså. Är det det då? Vad är pengar? Av pengar i förtroende. Rent tekniskt betraktat då, alltså principvärdet är en enskild kontrollerad räntebelastad skuld. Det för med sig saker. Jag vet att jag har nämnt det här vid ett tillfälle sådär. Drygt 4160 miljarder kronor har snabbt gått upp i rök i Europas teknikbolag alltså. Hur kan de göra det? Bara så där. Bara försvinner liksom. Hur kommer det sig? Var tar pengarna vägen som försvinner då då? Ja, det är konstigt. Speciellt så här. Och Sverige har ett fattighetsproblem alltså. Ja. Och ja, sociala butiker som erbjuder mat till bottenpriser alltså. Skriver The Guardian, som annars brukar vara en trotjänare för den djupa staten, börjar nog låta på det här viset. Jag vet inte om det var någon Bilderbergmöte någon gång, 14 tror jag det var. Jag skulle ha någon intervju med. Och jag litar inte för ett ögonblick på de här jävla mupparna. Nej.
Inte ens då alltså. Det var ju liksom inte så mycket vad de sa och gjorde kanske som låg till grund för det. Men, utan kanske snarare vad de inte sa och gjorde. Ja, det har runnit lite vatten under broarna sedan dess alltså. Och Köpenhamn det där. Och ja, det är ju så att den här historien med Twitter och Elon Musk alltså, vi var inne på det senaste också, han sparkar då den här FBI-kopplade Twitter-chefen James Baker och ja, han kontrollerar de här filerna utan anledning och ja, de här som släpptes ja och ja han och utgick eller avgick från företaget då igår tisdag alltså. Och Twitter är ju numera lagd i sten i den meningen alltså att man har haft små kollaborationer alltså. Valinterferenser. Gett sig på den amerikanska konstitutionen. Så är det också. Och det är ju lite udda kanske. Men frågan är, tänk vad klumpig han var där. Han, James Baker, han var ju till och med under Ronald Reagan redan på den tiden. Alltså var han i farten. Men de hade inte upptäckt att den djupa staten existerade då kanske. Kanske. Ja. Det är ju lite udda sådär va. Kan man väl säga. Vem spelar på vilken sida egentligen här? Vem gör vad? Vad blir det för konsekvenser av olika åtgärder och insatser? Spelar det någon roll egentligen? Ja, det spelar roll. Men vem som spelar på pianot, det spelar kanske en mindre roll. Folk går gärna bort sig i det där då och ja, på tal om dagens datum och Eleanor Roosevelt och förmåga till abstrakt tänkande och så. Hon sa någonting ganska klokt, tanten där. Jaha, och ja, som sagt, det är ju ingenting med det här med Twitter alls, säger då den traditionsbundna mediamassan. Med gamla nyheter bara. Ja. Det var ingenting nytt där inte. Och ja, vi får väl se helt enkelt vad som kommer ur det här. Så kan man säga. Och vad som kommer ur det här är att det här kommer leda till att Facebook, YouTube och alla techjättarna kommer att antingen gå under eller anpassa sig nu. Så är det också. Men då visar det sig också naturligtvis med tiden här nu att ja, vad de håller på med egentligen. Är det rimligt att enskilda nyttomaximeringsintressen håller i den här typen av frågor? Det vore väl kanske så fall mer smakfullt att det fanns någon form av, kanske till och med internationellt övergripande alltså struktur, kanske till och med under FN som i sin nuvarande form och tappning definitivt måste reformeras från byggsten 1 alltså. Ja, utan det där Pearl Harbor vet inte jag om det hade blivit just så mycket FN så. Och jag tror inte, svårt att se liksom hur det här skulle ha blivit med kallt krig och de här grejerna. Det är svårt att se hur det skulle ens ha kunnat ha kunnat ta en utveckling som ledde hit. Det tror inte jag på. Jag tror inte någon annan som tänker efter tror det heller faktiskt. Och den djupa staten har ju inte haft så lätt alla dagar då. Och det blir ju inte lättare här på slutet nu. Det kan man väl inte påstå i alla fall för dem. Ja, vad ska man säga? Den här informationen, det handlar ju alltså om informationshantering. Det handlar om den stora delen av det moderna kriget. Men det här vet ni ju. Och
man får väl kan se lite grann på det, hur ett mönster i det här, hur Donald Trump har så att säga lämnat de här direkta, alltså direkt konfrontativa insatserna i alla fall en jävligt stor utsträckning, kanske inte helt, men så där. Och det är andra som för fram det eller bär fanan i den meningen. Det har liksom spritt sig neråt. Det har från början stod han själv i princip, alltså. Jätteroligt. Det gjorde han väl inte i och för sig då, men ja, ni förstår ungefär vad jag menar. Och det här med John Durham, vad gör den där karen egentligen? Gör han någonting? Ja, det gör han nog. Ja. Han märker alltså att nos på Hillary Clinton, det verkar inte vara... hon är, ja, men om hon är död, kan man göra det? Då verkar inte det konstigt. Ja. Det verkar i alla fall inte ligga i linje med någon folkbildningsprojektstanke. Det tror jag inte. Om hon redan är död alltså. Ja, då får man fast till att låtsas hålla henne vid liv då en bra stund till då. Ja. Och sannolikt så finns väl Barack Obama i samma varugång helt enkelt, lite längre bort. Men frågan är, vad är det där för någonting egentligen? Var inte det konstigt gjort att anställa Michael Flynn 2 gånger sådär? Ja, det är ju allt ifrån de här födelsattester vad det är som verkar krångla. Ja. Man undrar ju lite här, faktiskt. Ja, det gör man ju. Ja. Och det här med FBI och CIA och underrättelsetjänstkollektiv. Vad ska vi med det där till egentligen? Sett till vad de har gjort då under de gångna 100 åren, så får man ju fan vara ytterligt, ja, vad ska man säga, försiktig med positivismen. Så alltså. Det verkar mest ha gjort massa skit alltså. De här liksom har haft som syfte någonstans att bara gynna de här enskilda nyttomaximeringsintressen. Kan det bero på att de startade det här? Black Chamber till exempel. Marlborough Churchill där. Han hette så, en kusin till Trinity Winston. Ja, det fanns många sådana här Kermit. Roosevelt fanns en annan sådana, grodan Kermit. Man vet ju inte. Han hoppade, han var inte han i faggorna där vid den här Iran-frågan, va? Med Mossadegh, jag tror det var så faktiskt. Ja. Och vi har ju Kurt Julin Danfelt och vi har Särö och allt det här. Och ni kan ju googla då på Julin Danfelt, eller söka på Julin Danfelt på bloggen. Man kan inte söka på Särö upptäckte jag. Jag hade rekommenderat någon att göra det, men det ska man inte göra, för där har söksträngarna tydligen blivit annorlunda. Och vad har Biden-administrationen egentligen pysslat med alltså, med Twitter? Ja, det kan man fråga sig alltså. Och ja, det är inte bara Twitter. Alltså, det här kommer att sprida sig till Facebook och Instagram och TikTok och YouTube och Google och så vidare. Och det här är bara början på avslöjandena. De kommer gå under eller gå med. Så är det. Det finns inget annat. Och de som har stått för, så att säga, regin eller i det här, de kommer ju naturligtvis att få vad som säger att mätningen tillkommer. Så är det också alltså. Och den här Hunter Bidens laptop alltså. Ja. Och så att säga anledningarna till att den där inte gills så att säga då börjar ju bli nu så löjeväckande, så det, ja, det är liksom ingenting att prata om. Det är alltså intellektuellt dött, det är ju inte. Det här är bara trams alltså nu. Så. Men nu gäller det att vara kall alltså. Det här handlar alltså inte om er som tittar på det här till exempel. Ni är ju liksom, ja, way gone i det sammanhanget alltså.
Och där gäller, nu gäller det tålamod alltså. Och så gäller det att tugga på alltså. Ihärdigt, ihärdigt, ihärdigt. Trägen vinner nu kan man säga. Och spetsa och vässa sin pedagogiska ådra här helt enkelt. Mm. Så är det ju. Och ja, Donald Trump han är ju inte så populär då eftersom vi har sagt det här måste ta sin utgångspunkt i USA och den amerikanska inrikespolitiken och i de här valprocesserna. För den djupa staten har haft sin verkställande hand, alltså i Vita huset, sin vita hand då, om man tar metaforen med Sagan om ringen. Mm. Det sätter i pannan på orkerna. Mm. Så där alltså. Ja, och som sagt det här med att Donald Trump blir tvungen att lämna in alla dokument rörande sina inkomster till kongressen och speciellt då när det gäller de här bolagen då som nu har blivit fällda också då. Ja, vi kommer tillbaka till det också. Det är väldigt, väldigt konstigt alltså. Mm. Det blir som liksom ett presidensfall då. Mm. Det blir lite av ett, som ett, lite av ett prejudikat alltså. Mm. Undrar om det kommer slå tillbaka på någon sen. Någon annan som kommer få lämna ifrån sig sina uppgifter och kanske inte då främst rörande sina egna inkomster. Utan bolag kopplade istället. Släktingar. Mm. Fonder, stiftelser. Mm. Ja, det vet jag inte alltså. Det kan ju vara så. Det kan ju vara som någon har tänkt. Alltså. Vi börjar ju komma ut på det här liksom att ja, det är antingen så är ju det här rätt ordentligt förberett alltså. Ja. Och är det rätt ordentligt förberett, då verkar det ju vara så att du har någon tänkt. Va? Och har någon tänkt i de här sammanhangen så ja, då ska man väl inte vara så där allt för jävla övertygad om att man själv har tänkt på allting på en gång alltså. Det första man gjorde. Den här planläggningen är förmodligen ja, mer energikrävande än vad man kanske förstår, så kan man väl säga då. Då. Och ja, som sagt, har man tänkt på det ena så har man kanske tänkt på det andra. Mm. Och kanske det är datorer som har hjälpt till att räkna också. Det finns ganska avancerade datorer, men det kommer vi tillbaka till nu alltså. Och ja... Som sagt, det här går ut på att han kan inom kort då begära att alla som arbetar inom regeringen och de här organisationerna, alla i senaten och alla i kongressen tillsammans med sina familjer, alla fonder och stiftelser och så vidare, ska lämna in sina samlade uppgifter vartannat år till kongressen. Mm. Ja. Och sen börjar nog den här expulsionsprocessen rätt så omgående skulle man kunna säga, för det är väl ungefär så att när man har hittat saker som verkar lite konstigt, som Paul Pelosi till exempel, då kan det ju vara så att det är lite geospatial datainsamling som gäller där då. Sen får man upp en massa saker som är kopplade hit och dit. Vem vet, kanske sitter ihop med annat. Mm. Det kan ju bli jättekonstigt det här. Det är inte bara i Sundsvall som det går till sig, förstår ni. Nej, det är det inte. Det är väldigt fint tycker jag. Och udda kanske. Och för många är det fortfarande udda i alla fall. Och ja. Det är egentligen bara ett jävla riggande av fäller hela vägen. Mm. För att komma ner på djupet i det här alltså. Som sagt, det ruttnar från huvudet på fisken. Mm. Och nu är väl i princip ute vid... Ja, de sämsta, äckligaste, moraliskt mest förtappande knäktarna sitter inringade. Man är tvungen att ta högerextremer. Hela 25 stycken som försöker göra statskupp i Tyskland. Ja, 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 ja. Det kan ju bli så i alla fall. Man vet aldrig alltså, man vet aldrig alltså. Ja... Och det där är lite speciellt alltså. Och ja, tänk att allt det här kommer nu alltså från olika håll. Alltså. Ja,
det är konstigt alltså. Optiken är vad den är alltså. Och kommer Donald Trump att använda sig av all information som kommer ut? Ja, det kommer han ju att göra såklart. Alltså. Och inte nog med det, han har allting innan. Så är det ju. Men det här måste ju gillras eller riggas eller fällan måste betas. Så pass att man så att säga kan ta in informationen från andra hållet. Det är inte så att man inte redan vet om vad precis alla i senat och kongress håller på med. Så är det ju inte. Och är det så att man så att säga begär in de där grejerna, då kommer det ju finnas en anledning till att granska också och kontrollera att det ser rätt ut. Och då hjälper det ju inte liksom att neka och lämna in dem. Det blir bara tokigt nu alltså. Det blir bara tokigt nu. Men de säger inte så mycket om det här i svensk media så vitt jag har sett. Är det någon som har sett något om det där? Det verkar vara liksom... Ja. Det verkar vara liksom en annan nivå på det. Och den blir bara mer och mer speciell också. Alltså. Ja, faktiskt. Korruption och utländsk inblandning i USAs angelägenheter är det största hotet mot nationen. Och ja, jag vet inte. Som sagt, alltså... Känner vi till något intresse som skulle kunna då hålla på med korruption och utländsk inblandning och, som till exempel muta IS och ändå utgöra ett amerikanskt nationellt säkerhetsintresse? Men det är kanske okej alltså. Ja, jag vet inte så, men alltså, man känner ändå att man vill väcka frågan lite grann så där. Ibland. Speciellt på onsdagar, ja, ett par veckor innan jul så där alltså. Då känns det så angeläget. Ja. Det är speciellt alltså och ja, man får väl säga att det här med utländsk inblandning och korruption alltså. Det är ganska viktiga grejer i den amerikanska konstitutionen alltså. Och det ligger liksom en rätt så stor risk med det alltså. Och det grundarna då, founding fathers där, de tycks ha insett det här på något vis på tidigt skede eller tidigt stadium. Konstigt. Men det är klart, det fanns ju liksom lite kolonialväldsgrejer kvar på jorden då. Och de verkade ju på något vis också figurera i anslutning till den amerikanska konstitutionens tillkomst. Och det fanns en massa intressen, det fanns de första delstat och sådana grejer. Man kan ju tänka sig att någon kan ha upptäckt det här också. Ja. Precis alltså. Ja... Det är ju inte så att de tänker lägga sig ner och dö alltså. Och de är ju lite pressade. Och hur ska de göra då då? Ja, hur ska de göra då? Kan jag inte göra någonting? Nej. Men om det skulle hända någonting. Som till exempel att rätt stora delar av kommunikationen skulle gå ner sig. Informationshanteringen as known as internet då kanske mer specifikt ja då alltså skulle det hända och det är nedstängning där alltså vem skulle få skulden, skulle Donald Trump få skulden? Nej, Vladimir Putin skulle få skulden först och sen skulle Xi Jinping och dra på en släng av sig leva. Recep Tayyip Erdogan och knä, det vet fan alltså. Ja, det där blir lite svårt alltså. Absolut. Ingen tror på de där längre egentligen. Det, och ja, inte ens svenska medier tror själva på vad de säger. Det här med att man med Heimars systemen är riggade då så de inte ska gå och skjuta in i Ryssland då till exempel. Och men då har de flygit såna här drönare där mellan 60 och 80 mil då
i ryskt luftrum då. Och det kan man väl säga, det verkar ju speciellt alltså. Det verkar liksom inte som luftrumsförsvaret i Ryssland är sådär särskilt effektivt helt enkelt. Det är nästan lite ineffektivt rent utav. Eller för att inte säga obefintligt. Det här har ju föranlett då att man till och med från svenska mediers sida säger att det där är förmodligen en falsk flagga för att de ska säga något annat liksom och kunna skylla på. Jaha, ja. Vadå falsk flagga? Har de skylt på någon då? Jag vet inte. Vi får väl se alltså. Jaha. Och den här juryn i New York som säger då att Donald Trumps bolag har befunnits skyldig till skattefiffel. Det är ju då så att man har använt då företagsbilar privat alltså i företagsledningen. Och det är klart att det är ju en oerhörd kriminell verksamhet alltså. Sådär. Men å andra sidan kan man säga så här, nu har ju det lett till då att man man kan köra det här racet med andra politiker, alltså senatorer och kongressledamöter och så här. Och det kommer få helt andra konsekvenser än att man Hillary Clinton Foundation, Clinton Foundation och så vidare. Ja, det kan ju bli lite tokigt, men det är klart att det kan finnas fler. Alltså, jag vet inte om familjen Pelosi har något sånt där. Ja, Nancy och Polly liksom leker, ja just det, hon är käkat ner rattar då, 82 liksom, men Polly vill leka gömma hammaren där med någon polare istället. Ja, BLM-polare var det till och med, tror jag. Jag vet inte. Hon får trösta sig med glassen helt enkelt, hon får trösta sig med glassen alltså. Ja, och ja, det är lite som det är helt enkelt, och man får ta det för vad det är nu på sluttampen här. Och man får ta det lite lugnt helt enkelt. Och det här med Hunter Biden är ju en sån sak som kommer att bli lite besvärande helt enkelt för många nu. Det är bara så alltså. Och överlag då det här med pedofilhärvor och covid-grejer och så där. Man får titta på liksom vad är mer fundamentalt för det övergripande perspektivet alltså. Vilket är egentligen ett verktyg för att dölja det som är längre ner alltså. Annars så stirrar man bort sig själv och det är inte så där särskilt lyckat i det här läget alltså. Och ja, det är i alla fall uppenbart för väldigt, väldigt många fler nu än vad det någonsin har varit tidigare att vi befinner oss inom ramen för slutet på den djupa staten. Så är det bara. Och det är klart att en och annan defaitist lyckas alltid slinka igenom, men det får man se mellan fingrarna nu alltså. Och man från amerikansk sida säger man dessutom nu då att det här med finansieringen av Ukraina och så vidare, Pentagons budget, ja det där är speciellt alltså. Och då tar ju det här slutet, har ju en ände med förskräckelse. Så hur man än gör nu alltså, så kommer det stora brytpunkter. Och Ukraina byxar ju mesta delen av stålarna och så går resten till löner till knäktarna liksom. Som står instängda nu dessutom. Och som sagt, vad skjuter ryssarna på när de skjuter? Alltså de skjuter då på, ja, nu ska vi inte säga militära, men paramilitära logistikfunktioner alltså. Det är ju en sån primär grej. Och ja, för hittar man någon större truppansamling av knäktar, då, ja, de har ju så att säga ingen juridisk rätt att existera överhuvudtaget de där. Och det är därför man använder dem också så flitigt som man gör alltså. Och ja, vad ska vi säga, den här Arizona-situationen, alltså BB39-situationen och den här Katie Hobbs som ja, godkände sitt eget val, alltså det är ju bara liksom, det är bara vad det är och det förstår ju alla, det är skrattretande och ingenting annat alltså. Och befolkningen i Maricopa County, Arizona, säger att valet är riggat liksom och
Ja, det är det enda sättet som man har kunnat vinna val på överhuvudtaget någonsin i USA egentligen. Och det gäller naturligtvis inte alls i Sverige, för här har vi mycket bättre system, för vi är en öppen och upplyst demokrati alltså. Och så vidare. Och ja, det är 71% av alla amerikaner är övertygade om att befolkningen i Arizona blev bestulna på ett rättvist val på grund av valfusk alltså. Och man har från republikanernas sida, Marjorie Taylor Greene, då begärt en federal utredning på det här då med alla e-mails mellan Katie Hobbs och Twitter kommer fram då och så vidare. För hon har ju faktiskt samarbetat med Twitter då för att sidasätta konstitutionen och första tillägget om yttrandefrihet och så vidare. Och ja, det är vad det är alltså. Samtidigt ska man ha klart för sig nu att amerikanska medier också är tvungna att hålla en nivå och så att säga en typ av karaktär på informationen för att den ska få respons, eller den ska respondera alltså, resonera i det. Ja. Eller den ska skapa respons, en önskad respons. Alltså det är det här som är liksom den reflexiva kontrollens kärna liksom, hela tiden. Man leder dem dit genom att man vet hur de ska reagera. Det gäller både den djupa staten och det gäller befolkningen i allmänhet. Det är liksom en avvägning hela tiden där. Och återigen vill jag bara säga det här. Så tänk nu för allt i världen på att man mäter inte bara folk som är korrumperade och tillhör den djupa staten. Det är inte så alltså. Det ska komma en framtid också. Och där behövs en massa människor till en massa saker. Så är det också. Och det här med att hemfalla till hemlyssnad och fan och hans mormor alltså. Alltså en sak är säker, att det bygger inga samhällen. Det gör det inte. Och någonstans är det ju så här att andra länder är inte särskilt intresserade av att ha något stort, ja, men som Ukraina, laglöst land liksom. Failed state. Vi är en failed state här i Sverige. Men det gäller ändå att hålla skenet uppe av att vi inte är det, för att det inte ska bli för mycket frifräsar åkning här alltså. Det går inte. Det kommer att spilla över på andra. Det var som Saren sa redan då, på den gamla tiden alltså. Han vill inte ha en massa konflikter in på knuten, för de spiller över och in i Ryssland. Samtidigt som å andra sidan, ja, de fina herrarna Sykes och Picot, ja, och i Picots fall då föreslog att, eller krävde mer eller mindre att, och det blev ju så, att man skulle styra Mellanöstern genom härska, genom söndring. Alltså det är inte så mycket att prata om längre i de här sammanhangen, och jag vet att ni kan det här också, men jag får väl vända med dem som inte kan det lika mycket som ni kan då nu, en stund. Men sen så gör ni allting, så slipper jag. Nej, vi får faktiskt sträva på tillsammans, antingen ni vill eller inte. Så är det alltså. Jaha, och som sagt, det här med Mar-a-Lago där, och det där är mycket som är konstigt, men det verkar ju helt riggat alltihopa det också alltså. Och man måste ju få se hur det här är grundat rent juridiskt och rättsligt alltså. Är det fel nu så blir det väldigt fel alltså. Det kan man lugnt säga. Utan överdrifter. Och det här kommer man ju då ingenstans med från den djupa statens sida. Man kommer ju försöka destabilisera så mycket det bara går alltså. Men frågan är, har man inte kunnat förutse det då från den sida som motverkar den djupa staten? Det verkar precis som att Xi Jinping verkar fatta att covid-restriktioner är bra. Kan man låsa in folk och hålla dem stilla? Inte folkmassorna börjar röra på sig i det kinesiska inlandet och såna här grejer. Det har smakat skit förr i munnen efteråt alltså. Ja. Ingen lyckad pryl. Och Ryssland har ju förärligt nog hamnat i krig med nazismen då. Och den här legoknäckt svärmen som drar till på den eurasiska landsträckningen upp över Balkan och hej och hå liksom. Men det har ju varit en fin anledning till att round them up.
kvarstanna på platsen helt enkelt. Verkar vara ett gångbart argument i det här alltså. Jaha, och enorma protester som sagt i Brasilien. Ja, det får vara nog tycker människor där alltså. Och militären ställde sig bakom folket och ja, de tyckte att befolkningen var tillräckligt mogen för en militär intervention som kommer nu här. Och, frågan är när den kommer, idag eller imorgon kanske. Eller tar några dagar till, vet jag inte. Men går ut och hålla på hur länge som helst. Alltså, man har ju slag emot favelerna då. Och det är för att favelerna i sig innehåller en massa folk som har ja, rätt hyfsat våldskapacitet och är hyfsat beväpnade och sådär. Alltså. Ja, dit har väl inte USA kommit ännu riktigt, men det går ju som sagt rasande snabbt framåt. Och ja, det här är ju en tragedi tycker många då, när det här sovande svenska folket håller på som de gör. Alltså, och det ligger framför oss uppvaknandet helt enkelt. Alltså. Det är vad det är och det måste bli som det blir, och visdom är bara hela ett lidande. Alltså. Och ja, där det här vänder... Det är ju hart när omöjligt att säga i Sverige eller i, så att säga. Men vi måste nog ha lite av ett nationaltrauma här uppe också. Alltså som får, ja, eller också måste vi ha en, ja, någon form av jätteotrevlig upplevelse kanske. Det kommer inte gratis, det gör ju inte det. Och, ja, men har de planerat för det här då? Ja. Eller rättare sagt, är det ens möjligt att de bara kör vind för våg? Det här med att Ryssland och Kina skriver 30-åriga leveransavtal på gas och är strategiska partners. Men de talar inte om för varandra liksom vilka... Så att säga, ingångsparametrar som gäller för deras utrikespolitik och vilka så att säga, interna problem de upplever sig ha. Utan det får, Ryssland får helt enkelt läsa det i svensk press. Att svenskarna får kritik från Kina för det här med Huawei. Och så. Det är ingenting som, det, man diskuterar inte det mellan Ryssland och Kina alltså. Och för att se om man möjligtvis kan åstadkomma synergieffekter med samarbetet, utan det är bara strikt en enda pryl. Alltså det här med strategi och att det har med tid att göra, det skiter man i. Det är bara ett ord liksom som man struntar, jag vet inte, men det är möjligt alltså, kanske. Och som sagt, det här med dramaturgin, alltså det är sista ronden i de här Rocky-filmerna, det är ju det om viss naturlighet alltså, så, men hänger på repen, nästan helt uträknad och så vidare, sådär. Som sagt, det är ju mycket speciellt. Och ja, det här ja, med bolagen där för skattebrott och som sagt, ja, vad kan det bli av det där egentligen? Alltså, när man läser i svenska tidningar då är det ju, då står det ju att Trumps bolag döms för skattebrott alltså. Men jag vet inte liksom... Ja, som sagt, han har ju bara jävla otur som de skriver i Dagens Nyheter. Alltså, det har han inte, men ja, en jävla värdelös tisdag. Katastrof liksom står det där. Och, ja, alltså åtalspunkterna handlar om att Trump Organization har varit delaktig i att undvika förmånsbeskattning för höga chefer som haft tillgång till hyresfria lägenheter och lyxbilar. Enligt domstolen ska skattebedrägerierna ha styrts från bolagets högsta ledning också. Okej, okay, jaha. Men alltså gått med på att de har använt den där bilen då och sådär. Ja, men då är det ju som det är så att säga. Men det där är ju applicerbart framgent då också. De kan inte ens klaga när det händer. Och det är inte säkert att det blir liksom, ja, bolaget straffas med böter på upp till 1,6 miljoner dollar motsvarande knappt 17 miljoner svenska kronor. Ja... Det var ju liksom jättekonstigt alltså.
Och dessutom fick han på tafsen också när det gällde det här med appellationsdomstolen. Så han kan inte längre blockera justitiedepartementets utredning av hur han hanterar tusentals dokument. Alltså många av de hemligstämplade som har lämnat regeringskansliet och hittas vid en rast i hans resident Mar-a-Lago i Florida. Han måste lämna ut det där alltså. Sen kan ju han då, genom att tänka att de är avhemligade, så är de faktiskt det också. Så det spelar ingen roll så där i och för sig. Men han måste lämna ut dem i alla fall då. Mm. Det kanske gäller andra också. Det kan vara tanken. Alltså det här är rätt långt ifrån, det här tankesättet och den här strategiska planeringen ligger rätt långt ifrån det här med att liksom, ja, Hillary Clinton och gänget på Gitmo liksom. Mm. Det är ju så. Det är ju så. Det måste spelas ner på djupet ordentligt, annars blir det meningslöst helt enkelt. Ja, det är som sagt någon fråga, och när ska Biden, Obama och Hillary utredas? Ja, man kan ju säga så här att det är nog redan utrett så att säga, men när ska det lyftas, kanske den bättre frågan formuleras alltså. Ja. Och när man har en tillräckligt stabil rättslig grund i det här, man har lett in tillräckligt många moraliskt vankelmodiga människor till att göra sådana här grejer som de har gått med på nu. De har ju själva satt sig i den här situationen genom att kräva det av Donald Trump. Ja, och det visste ju han då i det här. Det är inte så att han lägger sig ner och dör nu idag alltså. Det händer, kommer inte hända helt enkelt faktiskt. Ja, och ny mätning, nästan 70% positiva till NATO i Sverige, och vi har snart 99,99% sådär. Och idag presenteras alltså andra delen av statistikmyndigheten SCBs partisympatiundersökning. 67,8% av de som deltog i undersökningen var mycket positiva eller ganska positiva till NATO-medlemskapet alltså. Ja, speciellt alltså. Och SCB är också väldigt speciellt alltså. Mm. Man ser de målsökande statistik i alla lägen alltså. Det är rena opinionsbildningsfasonerna det här alltså. Den undersökning som SCB presenterar har också ställt frågan om inställningen till EU-medlemskap i euro och vilka demografiska grupper de olika partierna har störst stöd alltså. Ja, det är ju speciellt det här nu måste man ju säga. Och som sagt, det, som man ropar får man svar. Det beror på målgrupperna hela tiden. Det blir signifikansen i allt vad den är alltså. Och nya AI, artificiella intelligensen, får techvärlden att häpna som en atombomb alltså. En ny AI-modell kan skriva musik, uppsatser, felsöka orden, kan hantera följdfrågor, rätta till sina misstag och försöker ibland förgäves att undvika stötande innehåll. Läskigt bra, skriver Elon Musk. Ny teknik har intervjuat AI-modellen ChatGPT. Och ja, det beror ju på vem som kontrollerar det här AI-t egentligen. Mm. Och jag har sett i kommentatorsfälten då att det är liksom, men de kan inte känna. Nej, det kan de inte. Men det, jag vet inte om det ska föreställa någon form av argument för det ena eller andra. För det måste väl vara så här att känslogrunden och värderingarna är just känslogrunden och värdering. Och det behöver ju inte nödvändigtvis ha någon större bäring på någon vettig verklighet i alla fall. Nej. Sen må man ju känna vad man vill. En kannibal känner ju liksom glädjen att få äta upp en annan människa, kan man tänka, som man är hungrig eller vad det nu är. Sådär. Men det gör ju inte saken mer moraliskt giltig, om man ska säga. Ur ett medmänskligt perspektiv i vart fall inte. Nä. Så det där, jag vet inte riktigt det här. Det är klart att det är absolut en fantastisk grej alltså. Om det hanteras rätt alltså. Å andra sidan kan man ju säga så här att om man nu har de parametrarna som ingångsvärden, att det ska vara för allas bästa, då är det ju som det är helt enkelt. Då blir det oerhört svårt att diskutera mot det där då. Och det kanske man ska tänka lite på. Och vi måste ju som människor också gå vidare. Att sitta stilla och lalla fridsamt och sådär.
Ja, jag är inte säker på att det är särskilt utvecklande sådär. Jag tror inte det alltså. Det här med strävan är i alla fall, det har vissa poänger alltså. Det har vissa poänger. Mm. Och i den meningen kan jag säga så här. Det är trots allt oerhört svårt att existera utan den fysiska kroppen. I alla fall i den delen av människolivet som vi pratar om här alltså. Mm. Det kan man säga. Och det andra kan vi kanske lämna därhän än så länge. Mm. Sådär. Och därför kanske det är bra om vi så att säga, ja, har ett grepp om hur man tar hand om kroppen. Alltså rent biokemiskt och biomekaniskt och så vidare. Mm. Rörelseapparaten. Mm. Kan vara bra alltså. Mm. Men det är inte sagt att man ska, alla ska hålla och köra bänkpress. Det är väl ingen bra grej alltså kanske. Ja, ja, det är i alla fall viktiga saker att tänka på just nu alltså. Och kriget har nu nått Ryssland på hemmaplan, säger en Mikael Winiarski i Dagens Nyheter. Och det vet jag inte om, inte det är kanske dagens lågvattenmärke. Men ja, och det är så dumt så det kunde man inte ens... Det börjar beskrivas så här alltså. Ja, det är ju för jävla illa att Ryssland inte ens kan värja sig mot angrepp på eget territorium och kontrollera sitt eget luftrum. Och när nu demokraterna dessutom stärker sitt grepp om senaten i USA så har den djupa staten vunnit en totalseger av bibliska proportioner och mänskligheten kommer nu att utrotas när Wallenberg och den djupa staten blir öppna härskare över universum. Typ. Och så blinkgubbe då. Ja. Och det är ungefär den stilen som, jag vet inte hur de tänker de här människorna som skriver så här, men i alla fall då så. Rysslands krig i Ukraina har pågått sedan 2014 och det har större, ja, vad var det som hände 2014? Det var en Majdan där och det var väl någon form av demokratisk rörelse höll jag på att säga, men ja, visst. Och det har större delen av den tiden alltså varit asymmetriskt, nästan all krigföring som har drabbat Ukraina. Medan Ryssland och dess befolkning i stort sett har undgått död och förstörelse på hemmaplan. Jaha. Det har blivit än tydligare sedan Rysslands fullskaliga invasion i februari 2022, en som gick mot alla militära traditioner och så vidare. Massiva terrorbombningar med artilleri, iranska självmordsdrönare och tusentals robotar har lagt stora delar av Ukraina i ruiner och drivit miljoner människor på flykt. Ja. Vardagslivet i Ryssland har däremot kunnat pågå utan några större irritationsmoment. Men nu har kriget gått in i ett nytt stadium med de senaste attackerna mot militära flygbaser i Rasan, Saratov och Kursk. I måndags skickades två strategiska bombplan av typen Tu-95 på flygbasen. Jaha, skadades de så. Ja, på flygbasen. I Engels utanför Saratov, enligt ryska källor av ukrainska drönare, liksom två bombplan, ja, av typ Tu-22 på Djagilevo-basen utanför Rasan. På tisdag morgon stod en oljecistern i brand vid ett flygfält nära Kursk, inte långt från Ukrainas gräns. Det ser alltså ut som Ukraina har en förmåga att nå militära mål djupt in i Ryssland. Det ryska moderlandet, det gäller även Moskva, är nu oskyddat och ryssarna kan inte längre leva i illusionen att de befinner sig utom fara. Officiellt har Kiev inte kommenterat attackerna, men enligt New York Times ska en anonym ukrainsk befattningshavare ha bekräftat att ukrainska drönare låg bakom skadorna på de ryska flygfälten. Ja, jag vet inte. Nej, det är inte första gången i Ukraina har slagit till mot militära mål i Ryssland. Ända sedan i våras har gränsstaden Belgorod utsatts för angrepp med största sannolikhet från den ukrainska sidan. Den ukrainska attacken som förstörde den ryska flygbasen Saki på Krim i augusti hör inte till det här sammanhanget. Det skedde på ukrainskt territorium och även om det för tillfället är ockuperat av Ryssland. Det är anmärkningsvärt att Ukraina har förmåga att angripa mål så långt in i Ryssland. De föreläsa planen har fördes en distans på drygt 700 kilometer och därefter kunna träffa sina mål. De militära balansen jämnas ut till det ukrainska försvars fördel.
Ja, man kan ju komma åt de ryska strategiska bombplan som bär de kryssningsrobotar som regnar över Ukraina, avlossade från 1000 kilometers håll. Jaha, 100 mil bort alltså. Ja, det verkar vara sådär med mätlinjalen alltså. Jaha, något som Moskva föreställt sig vara ett tryggt avstånd. Värt att notera är också att det ryska luftvärnet förfaller så pass skralt och på samma sätt som det visar sig vara i samband med de ukrainska angreppen mot flygbasen på Krim och senare mot Kerchbron då alltså. Ja, det innebär att Rysslands förmåga att föra kriget mot Ukraina på sina villkor minskar, inte bara psykologiskt, är ett hårt slag mot Putin som brukar skryta med att skapa en oövervinnlig krigsmakt i världsklass. Utöver den politiska chock som attackerna åsamkar Ryssland måste nu Kreml tänka om var och hur de stationerar sina militärfaciliteter. Eftersom TU-95-planen är en del av den strategiska styrkan och är avsedda att bära kärnvapen har det följder också för Rysslands globala nukleära avskräckningsförmåga. Det har fått några ryska så kallade militärbloggare att hävda att Ryssland därmed bör svara med att anfalla Ukraina med kärnvapen. Menar att angrepp på Rysslands strategiska anläggningar enligt den ryska militärdoktrinen kan besvaras med kärnvapenvedergällning. Ja, det är den nivån på skiten nu alltså, vad man ska säga alltså. Agendasättande journalistik på högvarv kan man också säga och ja, precis alltså, och kanske hade det varit bra med lite rysk olja i det där för att inte ska gnissla så in i helvete och skära ihop alltså. Ja, och idag är det alltså, eller går det alltså omval till den amerikanska senaten i Georgia mellan den amerikanska idrottshjälten Herschel Walker och den extremvänsterradikale eller den djupa staten lydige Raphael Warnock. Och ja, som sagt, det var det gamla vanliga och i varje topprepublikan i delstaten Georgia vann sitt race där då med 10 poäng eller 10%, alltså i mellanårsvalet. Men av någon anledning slog den socialistiska radikalen Warnock ut då Walker, en amerikansk hjälte i deras amerikanska på upploppet här i valet. Och det är mycket intressant förstås. För av någon anledning så vände senaten som alltid en pålitlig röd stat till Joe Biden och demokraterna i valet 2020 efter att röstsedlarna räknas i flera dagar alltså. Ja, sådär konstigt. Men det kanske måste vara så för att det här ska gå få ett rättsligt efterspel värt namn. Kan det vara så? Det verkar vara samma sak hela tiden. Om igen. Kanske. Kan vara så. Jag vet inte. Ja, det är lite speciellt det där alltså. Och nu går det riktigt jävla illa här alltså. Ekonomipristagaren, här kan nästa finanskris dyka upp alltså. De är här nu, de här genierna. Fantastiskt alltså. Ja, och vad händer egentligen när kredittiderna blir längre? Men ändå tappa kontakt med den kortsiktiga betalningsförmågan alltså. Mm. Det där är ju konstigt alltså. När den sammanlagda, alltså den ackumulerade räntekostnaden alltså. Mm. Den kan aldrig bli för tung alltså. Eller kan den bli det? Kan det bli så att man måste låna för att betala räntan? Mm. Vad händer med de där tillgångarna när man så att säga inte kan låna upp så mycket som behövs för att betala på de här skulderna med längre löptider längre? Man kan inte ta korta lån för att betala de långa. Nej. Det är konstigt det där. Och några långa lån är inte aktuella liksom. Amorteringsfria nollräntekuponger. Ja, det är inte så aktuellt. Nej. Ja. Nu inleds Nobelveckan i alla fall. Och med prisutdelning på lördag. Årets ekonomipristagare Ben Bernanke, Douglas Diamond och Phil Dybvig belönas för sin forskning om bankers roll i finanskriser. Särskilt
vad det gäller risken att råka ut för en bankrun då alltså. Men det är ju liksom inte frågan om att folk ska springa till banken och ta ut sina cash, va? Det är ju inte det. Men att flytta pengarna då, men det blir ju, om man utvecklar tanken lite grann i det här, så blir det ju liksom det handlar om till slut då. Att ekonomin i stort inte längre kan uppbringa kreditvärdighet eller säkerhetsmassa. Det är ju bara så alltså. Och då blir det vad det blir. Och där är vi nu. Mm. Och det kommer inte som någon nyhet faktiskt det där. Och ja, man får väl, ja, människor litar inte på bankerna då 2007-2009 där, och de grävde hellre ner pengarna i marken. Det blev svårt att låna och det förvärrade den ekonomiska nedgången, säger Bernanke. Jaha, alltså gjorde det, ja. Ja, det blev liksom förluster där någonstans alltså. Ja. Och kryptobörsen FTX är ett färskt exempel på en bankrusning. Och ett rykte uppstod om att den var på obestånd och kunde skynda sig och rädda sina pengar. Tog ut pengarna innan marknadsplatsen stängde ner alltså. Och i det här fallet verkar oegentligheter ligga bakom. Och det saknades ännu 8 miljarder dollar av kundernas pengar. Alltså verkligen, ja, vad konstigt alltså. Mm. Och idag skyddas privatkunder av statlig insättningsgaranti hos vanliga banker. Men det finns många andra aktörer som kan råka ut för en rusning. I videon hör du vilka branscher som professor Diamond menar ligger i riskzonen för dagens ekonomiska kris. Mm. Vad kan det bli av det här? Det är jättesvårt. Varför pratar alla så mycket om skuldmättnad? Ja, men lite sådär va? Jag tror att det börjar liksom, det blir vad det blir helt enkelt nu. Sådär, och så. Och ja, vad ska man säga? USA uppmuntrar terrorism och oljesmuggling som väst förlitar sig på mot bakgrund av energikrisen, skriver man i Dick Gazette. Ja, den arabiska våren, då tog USA helt enkelt kontroll över oljefälten i Mellanöstern den 1 december. Ja, flyttade man då på lite oljetankers och sådär, och ja, jag vet inte det här, det är konstigt alltså. Mm. Att ingen skulle upptäcka det här kanske, nej jag vet inte, men det kanske är som där, ja, ukrainska luftrums, eller så det ryska luftrumsförsvaret, jag vet inte. Kan det vara lite samma pryl? Ja, jag vet inte, som sagt. Speciellt i alla fall, det kan man säga. Och det är liksom synd om underlivsporslinet på något vis också. Alltså han spelar ju teater, absolut. Han är inte så illa där han som han ser ut att vara. Det är absolut så, men... Ja, shit alltså. Ja. Eftermälet liksom. Jag vet inte faktiskt. Och Titanic kommer tillbaka. Det är något märkligt med den här båten alltså. Jag vet inte. Först, en av de första städerna, om det var den första kanske... Calcutta där, vad fan tog den där världsutställningen den vägen för? Ja, konstigt alltså. Man vet ju inte. Faktiskt. Jaha, och vad ska vi säga egentligen? Det är ju lite grann patetiskt då det här med liksom att FBI har träffat techjättarna varje vecka inför valet. Ja. Och ja, hur man skulle då komma till rätta med påstådd information då. Mm. Ja, vad kan det bli av det här egentligen? Det kan inte bli så himla mycket alltså. Och som sagt, det här med James Baker. Vad gör han egentligen och varför? På vilken sida står han i den här ekvationen? Skulle han vara på djupa statens sida, får man väl ändå anse att då har han väl begått ganska svåra förseelser eller försyndelser. Det trodde var helt givet då, om jag säger som så då. Och ja, det här med Bankman-Fried där han använder samma försvarsadvokat som Ghislaine Maxwell som jobbar åt Mossad då. Mm.
eller underrättelsetjänstkollektivet, ska vi säga. Mossad har ingen telekominfrastruktur och de styr inga växlar. Nej, det gör de inte. De är liksom de är världens bästa, man. Okej, bra. Vad bra, bra. Ja, det är lite speciellt alltså. Och den här Baker har alltså jobbat, varit jurist på FBI. Mm. Ja, jag vet inte. Och Pentagon kan ta slut på pengarna för Ukraina. Det är ju lite förargligt alltså. Hur gör man då då? Hur ska det bli med allt då? Mm. Hur ska det bli med Taiwan? Vad gör Xi Jinping? Skiter han i Taiwan? De här pengarna gällde ju Taiwan och ja, konstigt alltså. Det blir ingen stöd till Taiwan och ingen stöd till Ukraina. Nej. Mm. Och det här med valet verkar ju inte vara så många dagar bort liksom. Nej. När de vill lämna in stämningstalen och sådana här prylar. Mm. Konstigt. Mm. Konstigt, konstigt, konstigt. Och som sagt, innan den 20 januari där nästa år. Det kan man säga, då kan de vara lite stando där i den meningen som leder USA. Kan det nog kanske bli, det där standard kan nog börja ganska plötsligt, eller om man ska säga. Det får man nog fan säga, i alla fall. Ja. Det är nog så det. Jaha. Och det här med sökmotorerna alltså. Det där är lite speciellt alltså. Mm. Och den här chattbotten alltså. Den verkar mycket bättre. Mm. Ja. Vi får väl se vad det blir av det där. Mm. Ja, det finns en stor grupp människor som tycker att politikerna ska vakna och ta sitt ansvar. Och jag vet inte vad man ska säga om det. Har man inte fattat att liksom... Jag vet inte hur länge jag har verkligen bara suttit och sagt att man kommer liksom inte in i horhuset Rosenbad utan att ha rätt idéer om hur tillvaron ser ut och vad som ska gynnas med svensk politik. Alltså det är oerhört naivt. Annat liksom. Man kan inte säga det att har man som svensk inte så att säga motverkande djupa staten genom att upplysa om tingens ordning i verkligheten, har man inte gjort någonting alltså. Det är bara så alltså. Det är ju inte värt ett skit det man har gjort i så fall. Antingen har man försökt göra det här till någonting annat genom att hjälpa människor. Till självhjälp alltså. Mm. Det är bara det. Eller också har man inte gjort någonting. Och värre. Det är vad det är liksom. Ja. Det är ju som sagt det här med att politikerna ska vakna. Vad är det för jävla dumheter alltså? Det är irriterande snudd på alltså. Precis som liksom ska ett gäng lökiga jävlar som inte har brytt sig om någonting och knappt fortfarande vet hur pengar skapas eller vad pengar är för någonting. Och inte bara vad de gör. Mm. Ska de sitta och tycka till om sånt? Mm. Är inte det liksom som att ge laddade vapen till småbarn liksom? Jag tror det. Faktiskt, det är fan klockrent alltså. Maxim 38 styr hur som helst Karlsson på taket drönarna i Ukraina. Jag vet inte om det är någon form av möjlig association som man kan göra. Astrid Lindgren kanske. Eva Thor Grey. Soldat under 13 faner. Stellan Boyer i Rådmansöbataljonen. Rökstenen. Mm. Staden som försvann. Söderköping. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Ja, det är som det är alltså.
Jaha, och ja, den här historien med Sverige, det är ju liksom lite speciellt alltså. Det har varit fingrarna i överallt. Det har varit som en riktigt klåfingrig liga alltså. Som har konsoliderats mer och mer. Eller, ja, renats ur från annat. Till att bli, ja, ett enda rent intresse. Ett enda rent familjeintresse faktiskt. Sådär. Ja, och som sagt, det krävs nog en upptrappning i Sydamerika nu alltså. För att fokuseringen på Ukraina ska släppa lite alltså, och leda vidare till det amerikanska valfusket. Och det ska i sin tur öppna för överraskningsmomentet kring exempelvis Taiwan och Skandinaviska teatern. Och det måste ju vara en bredd funktion i det här. Alltså. Mm. Så. Och sen kommer ju de, så att säga, om vi sätter er tre exempel då med Myanmar, Tyskland och Brasilien då. Så kommer ju de, så att säga, när det här väl har vänt igenom i USA, då kan ju de bara liksom, de är själva blåkopier på det och de har gjort det här före, så det finns liksom inget kvar att diskutera. Är det bevisat i USA? Ja. Ska befolkningen i Myanmar säga, nej, vi hade inte alls något sånt där. Men då kan man väl nej, det kommer inte bli så naturligtvis. Då är det som det är. Ja, och det är ju det här med historien ofta som är nyckeln för att kunna förstå vad man ska. Det är alltid så. Alltså. Och det här med Stegeborg då, eller rättare sagt, Söderköping och så vidare. Det där är lite speciellt då och ja, Stegeborg som sagt var, Riksbanken ligger på Brunkebergsåsen och en dansk kung har hamnat där då någon gång. Och Christian II tydligen då. Och Gustav Vasa som utgjorde, ja, var det inte någonting med, hade fogde där va? Han Vasafogde va? Var det inte så? Göran Persson. Jag tror det. Ja, hur som helst. Här har vi en von Brunkov då. Ridda Brunke i historien. Och ja, där handlar det alltså mycket om Stegeborg och det här. Och jag känner någon faktiskt som har hållit på med guidningen där under en herrans massa år. På den här fästningen då. Gamla slottet där som ligger nu i färgläget. Och det där är lite speciellt alltså. Och von Brunkov påstås vara Ridda Brunke, alltså var den som rådde kung Birger Magnusson att år 1317 fängsla sina två bröder under Nyköpings gästabud. Och enligt Erikskröningen var det Brunke som tillsammans med ett kompani armborstskyttar grep hertigarna. I Werner von Heidenstams bok Svenskarna och deras hövdingar 1910 beskrivs von Brunkov såsom att kroknäsan bör han högt då, med en antydan om då någon form av judiskt ursprung då. Och jag känner en hel del krokiga näsor som är så långt, ja, de är inte religiösa judar, så kan jag mycket kan jag säga i alla fall. Ja. Sommaren 1318 försökte Brunkov bryta det hertigtrognas belägring av Stegeborgs slott, men misslyckades och greps av hertigarnas trupp. Han fördes därefter till Stockholm där han halshuggs på Brunkebergsåsen omkring den 1 november. Åsen har enligt vissa källor fått sitt namn efter Brunke och Brunkebergs torg i sin tur efter åsen. Det går liksom ihop här. Och där är inte steget bak till rökstenen och det här. Det är inte sådär jättemånga hundra år i alla fall. Det blir nästan lite anskar och sådär alltså. Så det går ihop sig med tiden alltså, det konvergerar. Vi kommer få en hel bild när vi har hållit på här en stund till alltså. Hoten från Swedbank, från USA håller Swedbank nere på börsen alltså. Ja, annars skulle allt vara jättebra. Vad är det för hot då? Varför är det så? Varför är de fortfarande ett hot? Varför de inte kommer överens? Varför är det inte klart?
Nej. Det är ju inte det. Märkligt. Konstigt alltså. Hur kan det inte vara klart om bonusens rättegång är klar, färdig? Mm. Det innebär ju någonstans det här att USA håller ju fortfarande på med det där. Man skulle kunna säga att om bonusen har varit behjälplig i de sammanhangen så spelar det kanske ingen roll om svenska rättsväsendet säger så. Och speciellt inte i det fall Sveriges rättsväsende inte alls är tillämpligt längre. Om det är så. Mm. Kan det vara så? Ja. Och. Jaha, gamle Sjöholm dyker upp här igen också, ser jag. Och hans son där. Mm, det är lite speciellt. Det var väl skönt att han fick rätt i alla fall, tycker jag. När vi känner varandra sedan gammalt tillbaka, skulle man kunna säga. Typ i mitten på 1980-talet sådär. Och Svea Livgarde, skulle man också kunna säga. Vi gick till och med i Svea Livgardes drilltropp ihop, och dessutom var vi på samma kompani också. Så vi hade en del med varandra att göra. Men det, jag tycker det är rätt bra om honom faktiskt. Han är lite snäll naiv kanske. Men nu är han nog definitivt mindre naiv. Så kan vi säga. Ja, det tog... En del tar det lång tid för, vet du. Det gör det för fler, så att säga. Det är det jag vill ha sagt. Och som sagt, nu måste man ha bort testosteronet vad man än gör här. Alltså, det är viktigt alltså, när man i Hollywood säger att det här är katastrof. Alltså, dödligt testosteron. Alltså. Ja, det är vad det är helt enkelt. Och jag vet inte vad man ska säga mer. Och John Bolton tänker sig ställa upp i en presidentkampanj. Mm. Ja, jag vet inte, fattar man inte nu, då vet jag inte när man ska börja fatta sådär alltså. Ja, och ja, är liksom de här lökiga legoknäktarna, är det någonting liksom sådär, de är inte, de har ingen rätt till så att säga, status som kombatant, alltså stridande då, och ja, inte som krigsfångar heller då. Och alltså, de har ingen rättsligt skydd alls i krig, de här alltså. Och det här är ju lite tjurigt. Hur fan går det för de här legoknäktarna som är inlåsta nu, eller instängda, inringade, omringade? Mm. I Ukraina. Man kan ju avsluta det här kriget på en gång. Det är bara att mala ner skiten alltså. Mm. Ja. Men de har naturligtvis tagit tillräckligt mycket civilbefolkning i beslag då. Legoknäktarna, så att de inte ska bli påskjutna på det viset. Mm. Och det är klart att det tar en jävla tid alltså att samla ihop de här på det viset, där man ska göra. Man ska avnazifiera de här områdena. Mm. Och avmilitarisera. Mm. Och se till att det inte finns massa biolabb och skit där. Mm. Det tar lång tid alltså. Det är inte så enkelt. Mm. Som sagt alltså. Det är, ja... Extravalet kan avgöra Donald Trumps framtid. Alltså, nu förlorar ju Donald Trump. Så nu är allt förstört och nu kommer Wallenberg bli universums härskare alltså. Ja, det där är ju liksom speciellt alltså. Det gick jättedåligt i det här valet och allting är katastrof och ja, värdelöst. Och allting kommer att bli helt hopplöst och så vidare. Mm... Och när det gäller pendeltågen så gnäller man nu på att Xi Jinping är högste chef för de här som blivit tågverksamheten. Ja. Alltså, ja. Ja. Nu är det bara varit torrspydig kvar i princip. Men för nu kommer så att säga och knacka på dörren endera dagen här, va? Mm. Så är det bara. Faktiskt. Och... Det händer ju inte så mycket i Brasilien som sagt om man läser svensk media, men det går bra för dem i fotboll då så att säga. Och,
Ja, vi får väl se om de lyckas bryta sig loss då från sitt forna kolonialväldes förtryck i form av Portugal. Vi får väl se. Vi får väl se alltså. Och ja. Och Swedbank kommer att avveckla verksamheter i Danmark och stänger sitt representationskontor i Sydafrika. Ja. Konstigt så det kommer här nu. Ja, man vet ju inte om det betyder någonting om det bara är sånt som händer liksom. Faktiskt. Och Norge och Tyskland ber NATO om hjälp att skydda de här gaspipelines som går överallt. Konstigt alltså. Och Microsoft är besviken på Sveriges politiker nu. De får inte sådana fina rabatter längre och sånt som de har fått hela tiden. Och jag vet inte, det är en tråkig historia kanske sådär, men då. Och hur man ska göra med det här läget i Ukraina. Alltså. Som sagt, det kan hända saker där också. Det kan gå fort också när det är kallt. En sak är säkert, är överraskningsmoment är någonting som kommer att finnas med i militära doktriner framgent i den mån det ens behövs militära doktriner när den djupa staten väl är borta. Nu är inte det nästa veckas slutmål, så att säga. Nej, det blir några veckor till efter det också, kan man lugnt säga. Det kan man lugnt säga. Och Putin, han är ju desperat nu, så han rekryterar fotbollshuliganer som fallskärmsjägare. Och det vet inte jag exakt om Niklas Svensson är så här nöjd med att behöva skriva den där typen av jävla rappakalja. Och så ibland så ger han dem sexpiller också, soldaterna, så de blir galna våldtäktsmän och blir pedofila dessutom, minst alltså. Och så tycker de att slå små hundvalpar också, sådana här grejer är viktigt faktiskt. Ja. Och bostadsmarknaden rasar. Och ja, det lackar mot jul helt enkelt alltså. Och vad ska vi säga? Det är inte fantastiskt alltså. Men en jul utan tv kanske skulle vara. Så blir det nödsändningar. Bara så blir det ingen Donald Duck då på tv. Då blir det Donald Trump istället. Tänk om det skulle bli så. Det skulle vara fantastiskt roligt. Tycker jag i alla fall. Jag skulle garva ihjäl med. Jag skulle garva ihjäl mig alltså. Ja, det är ju som det är när det ser ut som det gör helt enkelt. Och man har börjat påbörjat rättsliga processer mot människor som ska vara med i den kommande statsförvaltningen. För de är redan ruttna redan från början tydligen. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Faktiskt, hur fort det här går nu. Och den här hastigheten, utvecklingshastigheten kan man säga så här, den kommer inte att minska i den meningen. Så när vi kanske tycker det ska ta några dagar, då kan det lika bra hända på timmen. Liksom. Så det är en enorm skillnad nu också. Och så bredden eller vidden på de här perspektiven sammantaget är ju något helt annat. Nu pratar vi liksom med parallella händelseförlopp på flera kontinenter. Och varför de här måste koordineras i tid för att, så att säga, interagera så att det blir synergieffekter. Det är så alltså. Och ni får lyssna om på den meningen sådär. Så att, det är alltså viktigt det här med att man tänker både över tid och rum i det här. Ur ett planeringsperspektiv då. Och det är kanske lite ovant för många, men i alla fall, det är så man gör då. Och jag tror att det klarar man av då i Kreml då. För där har man till och med slutat med LGBTQ-propaganda alltså. Det har man sagt till, det vill vi inte ha mer. Och det är ju för jävligt, tycker Christer Björkman och gänget då. Alltså, ja, kanske det är, men jag vet inte om det har blivit så jävla mycket bättre av den här lagstiftningen. Har det blivit bättre där egentligen? I vilket avseende har det blivit bättre då? I alla de här sammanhangen. Vad har de här, så att säga, mer flytande reglerna? Eller mera reglerna? Flera regler? Vad har de inneburit? Har de ökat? Det har inneburit en ökad frihet alltså.
Det är ungefär som sossarna alltid har försökt reglera sig själva populära. Jag menar, har man noll i så att säga, naturlig ledarskapsförmåga, då kan du skriva hur mycket regler du vill. Det blir inget bra ändå, liksom. Det bara är så. Och det är kanske bättre att erkänna det och försöka göra någonting åt det grundläggande problemet, avsaknaden alltså. Istället för att säga till alla andra, hur, nu ska ni uppfatta det här så här. Ja, det är lite bakvända världen. Ja. Men det är mycket så i det här landet och därför är befolkningen också dömd att upptäcka en del saker. Och en annan grej som jag tycker är kul också, vi måste ha med idag. Det är ju med den här kvinnan som har, hon staff alltså. Och det där är lite latcho alltså. Kvinnan har relation med polischef alltså. Och blev själv polischef. Och det här är ju lite sådär. Och sen är hon ihop med ÖB. Jaha. Men är inte det här lite konstigt? Vänta. Är inte det sådana här nyckelbefattningar på något vis då? Typ i samhället liksom. Ja. Ja, men vad fan, är det liksom tillrådligt det att den typen av befattningshavare håller på det där? Är det inte risk liksom att, om man säger så här, alla ryska underrättelsetjänstemän behöver ju inte vara så korkade så de går runt med slokhatt liksom och sån här bindel hit upp då, och glasögon, solglasögon. Mm. Det behöver de ju inte vara. De kan ju skicka en sån här svala då. I så fall. Är inte det här lite konstigt? Alltså jag skulle säga, är hon någonting den här staff, alltså, så är hon rena jävla Mata Hari-figuren alltså. Det är lite grann, ja, exponera förvaltningstjänstemän på högre nivå för vad de är liksom. Och nej, nej, men det kan de väl inte göra. Nähä. Det finns ju många kvinnliga statstjänstemän som helst i andra länder som bara ägnar sig åt den typen av verksamhet. Nej, men så jävla kränkande. Men, va? Är det svårt att haja det där? Mm. Det svider lite i själen att höra det. Ja. Mm. Men det finns i alla fall. Man kan tycka vad man vill sen. Det är effektivt som metod. Ja. Och det minns han inte. Ja. Enda gången, enda målet helga medlen. Eller på säga. Mm. Det är jättebra att tänka på nu. Alltså. Ja, och svensken drömmer om evigt liv. Det finns mycket lovande forskning. Ja, kineserna, när de förbannar någon så önskar de någon evigt liv. Jag vet inte, vad är någon skillnad där på något vis? Alltså. Ja. Det är jävligt konstigt att det kan vara så, alltså. Ja, det där är märkliga grejer. Och egentligen så vet inte jag om vi behöver egentligen... Det var ju en rolig grej här, någon länka in här, den här donnan som satt och höll på med analyser som kanske inte var sådär... Ja, utan hon sa rakt ut vad hon trodde skulle bli ur en kristallkula. Hon hade egen liten palantir där, alltså. Mm. Jag tycker det är roligt. Ja, men vad fan, det är bra liksom sådär. Men alla kanske inte vill hålla på och höra de här litanierna och förklaringarna till varför det ser ut som det gör liksom med moderna krigs beståndsdelar och hela skiten, skuldmättan och bla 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 sådär. Nej. Det kan jag bara säga så. Man tar upp liksom en kristallboll så man sen tittar ni ser jag så här och så blir det så här. Då räcker det kanske. Men problemet är liksom att det är svårt att ta det någon vidare stans och sätta det i någon kontext. Jag tror det kan bli problem. Men det är roligt i alla fall. Jag tycker det var kul. Faktiskt. Det var samma sak med den här korttanten förut som jag körde då. Det var, tycker jag, också var skojigt. Sådär. Och ja, lite trevligt sådär. Det går ihop sen då. Pass på ett annorlunda sätt alltså. När Tidén får all makt, va, säger man nu. Och jag vet inte. Han gick ju från det där succéjobbet han hade på Finansinspektionen till. Och ska bli då riksbankschef. Alltså han kommer bestämma hela penningpolitiken. Vän av ordning misstänker ju raskt. Då kan det vara tanken att det ska bli så då alltså. Mm. För även hur mycket man vill att det ska vara någon fantastisk QFF-trolleriformel som börjar gälla från en dag till en annan, så är det nog så att det måste nog faktiskt anpassas lite till de realekonomiska ja, termer och parametrar som verkar styrande för tillvaron alltså. Det går inte bara att byta sådär på en sekund, utan det blir
någon form av övergångsvariant här en tag. Mm. Och då kanske man inte behöver det där snicksnackiga gänget som ändå saknar ja, all vederhäftig förmåga till abstrakt tänkande enligt sin egen före detta Åsa Nisse Hövding. Ja, det vet man inte faktiskt. Jaha, och ja, det är väl lite speciellt sådär. Och med det, kära vänner, tror jag vi är faktiskt klara för den här onsdagen. Sådär alltså. Mm. Sådär, och man känner väl nästan lite i luften att det börjar kippa lite alltså. Nu är det stilla, fast det är ändå draget så mycket det går alltså. Och man till och med hävdar att det är statskupp försök på gång när 25 personer kör igång i Tyskland. Mm. Jag vet inte, skitnödigt någonstans alltså. Mm. Ja, kära vänner, ni ska ha det största av tack för det ni gör som alltid, och jag önskar er en trevlig piglördag kväll, och sen hörs vi alltså senast på fredag. Okej, trevlig helg. Nej, kväll.